Ja, Joel här. Gillar ni snö? Ni som gillar snö kommer gilla detta. Så här ser det ut. Kolla. Det snöar redan fortfarande. Wow. Kolla här. Wow. Vad säger ni? Kolla vad det snöar. Ja. Vad säger ni om detta? Kolla. Kolla vad det snöar. Wow. Det snöar. Men herregud. Har ni sett vad det snöar? Vilka stora snöflingor. Wow. Kolla vilka snöflingor. Shit alltså. Kolla här. Wow. Kolla här alltså. Shit. Vilka snöflingor. Kolla vilka snöflingor. Ja. Vad sa ni? Vad tycker ni om detta? Ja. Ja. Visst var det vackert? Ja.